Hej på er! David Antin heter jag. Jag är storyteller, skribent och författare. Och nu har biblioteket i Skövde bett mig att skicka en liten hälsning med vad jag gör så här i coronatider som författare. Ja, det är ju inte så där jättestor skillnad inte vad det gäller skrivarbetet åtminstone i dessa tider. Utan jag har faktiskt inte mindre än 3 bokprojekt på gång. Det första exemplifierar jag så här. Jag vet inte om ni ser. Det är ett 20-tal artiklar som jag har skrivit under en 4-5 år när jag och min kompanjon Martin Bagge har varit ute på en seglingsturné i Evert Taubes kölvatten på kryss med Taube. Och de här artiklarna sammanställer jag just nu tillsammans med ett antal reportage som inte har varit publicerade tidigare. Och det här ska jag ge ut nu på Breakwater Publishing heter förlaget. Och den kommer ut den här boken i oktober. Det blir spännande. Vi formger den precis nu med mycket fina bilder och annat. Så det kan nog bli spännande. Det andra bokprojektet har jag här. Jag vet inte om ni ser. Vallfart till Trubadurien och Toscana. En bok av Evert Taube. Som han skrev 1957. Ett väldigt lärt verk med mycket översättningar. Ja, och det kan ni ju se att den behöver ju minst sagt ges ut igen, så det är det jag håller på med just nu tillsammans med Svenska Akademin, för den här boken ska de ge ut i sin klassikerserie. Den kommer ut i slutet av augusti i tanken, och då blir det med ett förord av akademiledamoten Ellen Mattsson, ett jättefint förord, och sen har jag skrivit en längre essä som förklarar verket, och så kommenterar jag också texten längst bak i boken, så det ser jag fram emot. Och det tredje verket exemplifierar jag med den här boken. Svenska ballader och visor från medeltiden till våra dagar för visans vänner samlade av Evert Taube. En lång titel. Så lång titel ska inte vi ha. Jag och Martin Bagge återigen har fått förtroendet att sätta ihop en ny sån här visantologi. Med 100 visor från medeltiden och fram till Cornelis. Och den kommer också ges ut i Svenska Akademins klassikerserie. Och då blir det ständige sekreteraren Mats Malm som kommer skriva ett förord och jag och Martin kommer kommentera. Det är fantastiskt spännande för vilken visskatt vi har. Ja, det var väl det. Så jag är inte sysslolös i dessa tider och jag hoppas att jag får träffa er så småningom. Gärna på Skövde stadsbibliotek. Men till dess får ni ta hand om er, så ses vi då.